In Madagascar, acute severe malnutrition is a big problem. And the children are the mostly affected, so children are starving. Alltså, jag hade väl en föreställning om att det skulle vara fattigt och så. Men det är precis som att det håller på och krackulerar alltihop här. Jag kan inte tänka mig någonting så bedrövligt alltså. Så här gör du maten, ja. Vilket jäkla elände alltså. UNICEF is treating 14,000 children with acute severe malnutrition every year. Around 300 of them die during the treatment because we don't have money. Man kan ju inte föreställa sig vilken smärta det måste vara i hennes hjärta liksom, och inte kunna ge dem mat så de slipper vara hungriga. Ni ser ju vad viktigt detta är. Alltså 100 kronor i månaden. Det hjälper verkligen till det här. Alltså, de behöver hjälp.